Tja, hur är läget? Ja, det är vad det är. Och är det inte det, då är det något annat. Kom igen. Ja, men välkommen då. Fan, det här var lurbloggen eller vad man ska säga då. Det är lurvideo. Ja, lurvdungen. Ja. Fan, så nu ska vi se vad som växer här. Ja. Ja, ramslökar. Man har satt här. Vildpäron. Pyros peraster. Latinskt namn då. Man har fått ut. Jag säger björnbär. Jag hade en förhoppning om jag hade satt här tidigare år. Om det kommer upp igen då, hallon. Det kommer upp hallon här. Ska vi säga här. Äppelträ, det är mitt favoritäppelträ. För att den liksom från ett annat träd då. Så jag har fått hit det då. Satt i backen. Se vad det blir utav. Satt i torrsommaren 2018. Varmt så in i helvete. Var jag klarade sig inte. Men den lever faktiskt. Jordets kockor. Ska komma upp här. Ska se. Så är jag slår en här Jocke. Som har satt. Ja, sen satt vi några. Vad heter det? Fan heter de då? Kejsarkronor tror jag de heter. De sats häromdagen så de har inte börjat. Förhoppningen är att de reser sig lite mer för de ser lite ledsna ut sådär. Men jag har ju också satt sockerärtor och sånt tror jag det var. Ja, det är lorodungen det här. Nu ska vi se. Åh, just det, fan, den här fick vi upp igår. Hassel. Åh. Se här. Åh, här kommer väl de här då, snart. De där pollen spröter. När vi kommer att komma fram på såna här då. Kommer komma såna här ja, små blommor då. Så pollineras de och så blir det hasselnötter. Blåsippor. Ja, vad satan blåsippa. Vad är det blåsippa här? Ja, det gör tydligen. Här kommer upp lök med. Ja, lite verktyg. Hammare. Hinkar. Inte fel av. Ja, tror inte vi har ett fläderträd också. Och så prickarna vi i ett salmbär. Och här är tanken att det ska komma upp. Har man sagt, det är efter sidepressning och pressa sidor. Så hade jag fullt av nypan som fick ligga och dra i det också. Sen har man kastat ut det. Så tanken är att det ska komma upp äppel. Ja, med vild. Blir förvildade äpplen så att säga. Och rosor som kommer upp här. Om man tittar här så är det faktiskt lite på gång här. Där och där. Så det är ju tidigt ännu vår här i april. Och ja, det drar väl igång det här snart. Kommer väl upp en jäkla massa frön. Eller små groddar här sen. Ja. Ja, men det var del 1 av Lurvish. Får se hur det blir. Det kommer att växa på som satan här sen. Och det kommer bara dra igång här. Ja, det kommer dra igång det. Det kommer det dig. Jag ska bara veta. Jag ska bara veta. Ja, jag har med inget annat att säga. Och bara håller på och muppa i år. Så då är det nog lika bra att stänga av den här för den här gången. Så får vi se vad fan det blir gjort av det här. Ja, men ha det bra. Hej, hej. Ja, vänta. Hej, hej. Prinsessan. Ja, men vi kan väl nämna att vi har gjort en liten grillplats här också. Sen får man se, man får nu, för det är mycket torrt gräs och skit här. Så det, man måste nog bygga upp den ganska ordentligt om den ska
Sen får det ju bli liksom en liten, ja, om man grillar här så får det bli en liten brasa för korv och så här. Så får man ju ha de där, ja, dunkar grejer och det är ju det. Man får tänka på sånt där, det är viktigt. Men det är väldigt fuktigt här omkring så att, ja. Oh. Vad fan var det? Det var nog med. Jo, man satt, strandkål här också. Så det hoppas man kommer upp. Och sen är det lite olika örter här och sånt som kommer upp också. Valmo bland annat och så. Så att, ja, det blir vad det blir. Det blir inte. Då blir det något annat. Vad är det då? Nej, jag vet inte. Men fråga den som ingen vet. Ja, vem är det då? Nej, jag vet inte. Sånt här är tanken att det ska kunna växa humle och klättra på också. Även sån här som den där borta, trädet där. Ja, lite dött där borta, men om man röjer upp lite smått runt omkring den så kan jag klättra upp en humle där med. Tanken är att det ska växa humle lite överallt här sen.